tar dagen vidare mot kvällen. På Sveriges alla sköna gröna ställen. Vi är tillbaka här med kaffe och sånt där. Orkestern är igång, nu sjunger vi vår sång. Välkomna ska ni vara i det sköna, där gröna ängar runt omkring. Och solen hänger kvar, nog ännu några dagar. När kvällen är så lång, då sjunger vi vår sång. Nu är det sommar, och det är livet. På vår kyrenbärs och en mötesplats för dans och sång. Nu är det sommar, och det är livet. Hos oss är sommaren så skön och lång. I vårt café i hela Sverige med. God afton och mycket välkomna till det sista programmet den här veckan från vår sommarhage i Norrköping. Och idag har det varit en underbar dag. Det har ju varit för så många unga människor en fantastisk dag. Inte nog med det att det har varit vackert väder. Det har varit skolavslutning i en stor del av landet idag. Därför ska vi börja lite värdigt och lite stillsamt kan man väl säga. Vi börjar ikväll på det här viset. En kör från musikklasserna i Norrköping från Hagaskolan, sjätte klassen, som sjunger så vackert för oss. En annan som sjunger vackert ikväll, det är Eddie Oliva. Välkommen Eddie. Tack så mycket. Tack. Det har väl, kan vi väl säga, blivit en lite av en tradition att vi bjuder in dig till sommarkaféet. Du har varit med varje sommar hos Det tackar jag så mycket för. Men jag känner mig jättestolt för att ni sjunger min signaturmelodi i början. Ja. Där är jag stolt som italienare och få skriva en sång som blir signaturmelodi till Sveriges mest sedda program. Oj, vi är glada att kunna koppla dig ihop med den svenska sommaren. Eddie, du måste väl trivas när det är så vackert och skönt. Det är sant, det är nästan varmare än i Amalfi där jag kommer ifrån. Jag kommer från södra Italien, mitt emot Capri. Och det här är vackrare på något sätt för att det är mycket grönt och allt det där. Så det är friskluft samtidigt som det är soligt och varmt. Så det är det som gör att det blir bättre här uppe. Det är skolavslutning. Idag firar man skolavslutning i Italien på samma sätt? Nej, jag måste säga att ni håller lite mer för traditioner här uppe. Där nere, man hoppas att skolan slutar jättetidigt, så man vill bli ledig. Man vill vara ledig snabbt. Här uppe, ni är mer seriösa. Jag tycker bra om det här sättet att fira, faktiskt. Och barn vet jag också, det sjunger du sjunger ofta med barn, du tycker om barn. Jag är ett barn själv, jag har inga barn.
Jag är yngst av 11 barn och jag känner mig som ett barn. Och jag gillar att skriva låtar för som handlar om barn och att framtiden och allt det här. Och jag har skrivit en låt som heter Världen är ung, som jag tänkte sjunga med där fina kören. Och den, vad ska man säga om det? Världen är så gammal kan man tycka, men ändå så ung. Den måste räcka till miljoner av generationer som ska komma. Så den hoppas att framtiden kommer att bli lite ljusare för dem också. Eller ljusare än vad det blir för oss. En italienare som du, som har etablerat i Sverige, du verkar vilja bli kvar här. Ja. Med ditt kynne och vårt kynne, går det ihop? Ja, det verkar så att jag bestämde mig för ett par år sedan att flytta till Italien. Då sa min bästa kompis Lasse Berghagen: Eddie, om du flyttar till Italien, då har vi ingen Italien här uppe, inga italienare kvar. Så att de flesta de har åkt härifrån, men jag tycker att det är bra. Känns nu bra. Får vi höra din sång tillsammans med Haga-kören. Varsågod. Världen är ung. Varför är solen blek och grå? Nu ser vi alla hur skogen mår. Och himlen den är inte lika blå. Det är inte så vi går. Vi lever rikt i välbehag, men går vi den väg som vi vill gå? Om alla fåglar flyr bort en dag, vem säger god morgon då? Nej, stanna upp, timmen är sen, det är dags att tänka om. Världen är ung, världen vill leva, och du som kommer efter mig gör inte vanligt fel. Världen är ung, jorden är allas, himlen och havet är mitt hem och vi. Det blåser en vind om framtidstro, att rätta till allt som blev fel. Nu börjar tanken om ansvar gro, där alla tar sin del. Där du och jag gör något idag, det är dags att tänka om. Oh, oh, oh. Världen är ung, världen är ung. En viktig sång som ju i så hög grad hör tiden till.
Eddie Oliva. Han är en mycket flitig både kompositör och textförfattare. Här står Peter Persson, vår glassexpert. Välkommen. Tackar, tackar. Applåd. Tack ska ni ha. För en sån här dag, när vi har haft så varmt, så måste ju glassen vara en eftertraktad vara, eller hur? Exakt, ja. Exakt. Och nu ska du ge oss en vardagsglass som är festlig och lätt att tillreda. Precis. Ikväll tänkte jag vi skulle göra en glass för de som är förälskare och dela på. Det kan ju vara gott. Jag har lagt jordgubbar i vin, så i vitt vin, som har legat och dragit ett par timmar. Sen hällt upp det i en skål så här. På detta lägger vi sen jordgubbsglass och vaniljglass. Mm. När du tar upp nästa kula, går det att ha alkoholfritt också? Det går nog bra med alkoholfritt också, jo. Mm. Så där. Och som vanligt tar vi ju vispgrädde uppe på detta. Det är du mycket för. Ja, det är ju gott med vispgrädde. Så sitter många där hemma. Så vad ska man ha istället då? Vi som inte äter vispgrädde, vi som inte får äta vispgrädde. Det finns ju vaniljvisp till exempel. Det är ju rätt gott det med faktiskt. Lite lösare blir det, men det är gott. Vi garnerar ju givetvis med lite jordgubbar. Mm. Är det östgötagubbar detta eller? Jajamän, det stämmer. Fina här. Jag trodde inte de hade kommit så långt. Och så är en liten gubbe mitt på med, ser ut som en sån där mössa som barnen har. Ja. Och givetvis då två stycken sugrör, precis så här. Det var ju festligt. Ja, den är mycket fin den där. Och de här recepten, de kommer i Västra Radio den 17 juni faktiskt, just det. Alla de sex recept som du presenterar här. Ska vi ta det från början igen då? Det var alltså... Jordgubbar läggs i vitt vin, får ligga och dra några timmar. Sedan häller man upp dem, serverar med jordgubbsglass och vaniljglass, vispgrädde, jordgubbar som garnering. Mycket vackert. Och sen är man populär där hemma. Mycket populär hos sin käresta. Just precis. En passionsglass, har du det? Det är alldeles riktigt. Tack Peter och välkommen tillbaka på tisdag. Nu i mitt härskap ska ni få träffa en mycket begåvad ung sångerska. Hon heter Lisbeth Jagedal och hon sjunger till vårt fredagsband Välkommen sommar.
Ja, Lisbeth Jagedal. Nu ska vi ägna oss åt en ja- och nej-lek. Vi har 5 tävlande. Ni ska få frågor var och en här vartefter. Och så ska ni svara det rätta svaret, alltså ja eller nej. Först en herre, vad heter du? Olav. Olav, vad då mer? Rosenberg. Kommer från? Åland, Finström. Åland? Ja. I Finström? Ja, egentligen ihop. Jaha. Det är så att det är 100-tal ålänningar här med en bankresa idag, vet jag. Och du heter? Magdalena Johansson. Ja, kommer från? Saltvik. Också, på Åland? Ja. Och här? Ingrid Olsson, kommer från Skagersvik. Var ligger det? På gränsen till Värmland. Jo, ja, Västergötland, tackar, ja. Värmland. Ja. Kan du historier? Ja. Och här? Gunborg Olsson, från Motala. Vätternrundans stad. Sven Olsson från Motala. Och då är ni gifta, ja. Ja. Välkomna, ni tävlande. Då börjar jag med dig här, ska vi se. Är cikadan ett afrikanskt musikinstrument? Ja eller nej? Nej. Nej. Därför att det är en... Vet du vad det är? Det är en skinnbagge som finns i tropikerna. Är Davos en turistort i Österrike? Nej. Nej, det ligger i Schweiz, det är rätt. Är stensimpan en svamp? Nej. Nej, för det är en... Ja, det är en fisk, ja, visst är det det. Är katakomber ett system av underjordiska gångar? Ja. Det är det, ja. Precis. Är en stalaktit en insekt? Nej, det är en droppstensformation. En droppsten, ja, som finns på Gotland bland annat, ja. Ja, det börjar vi om. Är kilbenet ett ben i vristen? Nej. Jo, det är det. Det är också en skelettdel i skallbasen. Här får du en Bellmanlott. Varsågod. Tack. Tack för att du kom. Då fortsätter vi. En applåd får du där. Det var trevligt. Var Kirkenes en känd norsk författare? Nej. Nej, för det var en industriort i Norge. Är en kerub detsamma som en knubbig barnängel? Ja. Ja, det är det. Det är rätt. Är stans ett versmått? Versmått? Ja. Ja. Du sa ja. Ja, det är också ett verktyg för hålslagning. Är franska ett romanskt språk, undrar vi? Ja, det. Det är det, ja. Det är bra för er här. Är en aln detsamma som 2 fot? Ja. Det är det, ja. 59,38 centimeter. Är kinesiska muren 800 mil lång? Nej. Nej, för den är 400 mil. Nu ska jag vända blad. Och vad hittar vi väl där, tror jag? Var Hugo Alfvén en känd botanist? Nej. Nej, han var tonsättare. Är mandrill ett musikinstrument? Ja. Nej, det är en apa. Här får du en lott. Tack för att du kom. Överförs gula febern av en mygga? Nej. Jo, så är det. Det är jag. En liten Bellmanlott. Tack för att du kom. Hette Alice Babs Nilsson i efternamn när hon bodde i Kalmar och i Västervik? Nej. Jo, det gjorde hon. Hon hette Nilsson då. Och hennes far var pianist, vet jag. Här får du en Bellmanlott. Så var det med den saken? Ja. Ja, då är det du kvar. Ska du svara på en fråga till så får vi se på din storhet här. Det måste du göra. Storavan är en insjö i Lappland. Ja. Det är det, ja. Därmed har vi vinnaren. Vad tror du att du får? Ja, vi gör en kram av dig. En kram av mig. Får du här? Så, där gick den örsnäckan. Tack snälla du. Nej, vad gör det? En örsnäcka mer eller mindre. En brödrost. Hälsa din man. Och tack för att ni kom hem. Hit och så hälsa till Botala. Tack så mycket. Hej då. Så ja. En sommarserenad heter den här visan. Eddie Oliva. Varsågod. Du är sommar här igen.
kär och gammal vän. Den ger oss lust att le, att springa, skratta och ge. Sjöng min sång och bli glad. Det är en sommarserenad. När vintern tagit slut och ängarna slår ut, så vackert allting blir. Man blir varm inuti. Jordgubbsglass och ett barn i en sommarserenad. Sol, skänk oss ditt hus. Låt oss få leva i fred. Eddie Olivas sommarsymfoni. Jag sa vi ordflätan. Ikväll ska ni få de sista ledtrådarna för att klura ut det gula nyckelordet här. Vad det kan vara för någonting. Sommarlov står ju här. Men vad ska det stå här? Det är frågan. Ni har tidigare om kvällarna fått ledtrådar. Det är två stycken kvar ikväll. Lisbeth Jagedal ska hjälpa mig med vågrätt 7. Det är det här ordet, fem bokstäver. Vad ska vi säga om det ordet? Ja, det är ju, var ju ett år 1991 och även 88 och 85. Och nästa år blir också ett sådant år. Ja, vad är det för ett år? Ska vi säga de där årtalen igen? Ja, 1991 och 1988, 85 och även nästa år blir ett sådant år. Det ska in här. Det ordet. Sen har vi ett ord till och det är vågrätt 6. Och där ber jag om hjälp av symfonikern Eddie Oliva. Grazie. Vad ska vi säga att detta är för ett ord? Vågrätt 6. Man kan säga att det är ett tillbehör till ett instrument som är mycket vanligt i Sverige och som används mycket i med stora filharmoniker orkestrar. Och den låter jättetond och fin. Kan man använda det i en sommarsymfoni? Ja, visst. Och man kan spela själv sol också med den. Ah, fast det är ett tillbehör till det här instrumentet. Ett tillbehör till instrumentet ska in här på sex bokstäver, vågrätt 6. Vad är det för ord? Nu har ni fått samtliga ledtrådar. Och då kanske ni klarar av det här nyckelordet, det gula nyckelordet. Som, jag ska berätta vad det är för någonting. Det är ett ord som hör ihop med just precis den här dagen som vi upplever nu. Ordet hör ihop med den här dagen. Vad är nyckelordet? Ni som inte har varit med förr i veckan, vi ska försöka minnas då vad vi sa för någonting. Lodrätt 1, det här ordet som börjar med M. Ja, det var ju så att Richard Fuchs var här
och berättade om att Lill-Babs och den brittiska drottningen har det ordet gemensamt. Vågrätt 2, det långa ordet här, det var Tito Beltran som berättade att den här personen har gjort en skiva med italienska jazzmusiker. Ett namn i operavärlden var det som efterfrågades på vågrätt 2. Lodrätt 3, ordet börjar med O. Nick Borgen talade om en stad med Vigelandsparken bland annat. En stad med en gata som har samma namn som den första Bernadotten i Sverige. Vad är det för ord som ska in på lodrätt 3? Lodrätt 4, det här ordet. En djurart som dyker från höga höjder och som har samma vassa näbb som tv-kritikern Kerstin Hallert som var här igår. Vad är det för ord? Ja, så det femte ordet här är vågrätt 5. Det handlade om kött. Ni kanske minns kocken igår, Björn Lindius. Han sa att extrapriset var 139 kronor kilot för det här, den här varan. Vilket är det? Ja, och sen var det då vågrätt 7 som Lisbeth Jagedal talade om. Det här ordet alltså. Med de här åren då. 1991, 88, 85 och så nästa år. Vad är det för någonting? Ska in på sjuan där. Och så Eddie, ska du säga där igen då? Ja, det är, det är sexan här. Ett tillbehör till ett instrument som används ofta på sommar kan man säga i Sverige. Ja. Och som förekommer oftast i stora filharmonikorkester. Nu har ni fått samtliga ledtrådar. Vad är nyckelordet? Vilket är det? Lös det, klura ut det. Ni behöver inte skicka in hela flätan. Flätan finns för övrigt i Röster i radion också. Men det går att klura ändå, det vet jag att ni kan. Nyckelordet skriver ni på ett vykort eller på ett... i ett brev. Skriv också nyckelordet utanpå kuvertet och skicka det till oss. Adressen är Norrköpings sommarkafé, 60950 i Norrköping. Norrköpings sommarkafé, 60950 i Norrköping. Vi vill ha era brev senast på tisdag i nästa vecka när nästa program kommer. Och på kvällen då så får ni veta vilka som har vunnit och vilka som får priser. Priser, en liten sån här tv som man kan ha och titta på TV2s frukost-tv. Med och ha på landet och sådär. Och så freestyle-apparater kan ni också vinna i denna tävling. Välkomna med era svar. Här har jag träffat Lisbeth Jagedal. Du har egen orkester? Ja, sen 3 år tillbaka. Mm. Och ni reser väldigt mycket. Hur kan det se ut till exempel det närmaste dygnet nu får vi höra? Ja, det kan se ut att imorgon bitti åker vi 50 mil uppåt landet. Och sen dagen efter åker vi 50 mil neråt landet och sen åker vi 30 mil hem igen. Mm. Imorgon är ni alltså i Sundsvalls... Sundsvallstrakten. Ja, just det. Så är det. Det är det som gäller för er under sommaren. Jobbig ja, tid. Hela året faktiskt. Ja, det är så. Men sommaren är väl lite speciell? Sommar spelar vi väldigt mycket om. Cornelis Vreeswijk älskar vi ju alla. Hur har du med förhållande till Cornelis? Ja, det kan jag bra låtar, men om sanningen ska fram så är det min man som väljer låta till mig. Ja. Och han tycker att Cornelius passar utmärkt när man har fått en sån underbar kör som vi har här idag. Och då måste man ju ta en låt som passar. Här kommer turistens klaga. Starka och fina som bara unga kan. Själv är jag bakom lås och bom på mitt hotell. Ikväll bak barrikader, en vanlig kväll. Över mitt huvud svävar en kolsvart gal. I rummet bredvid mitt sjunger en tokig dag. Och jag är trött och tveksam men deras sång är glad. Så länge det finns ungar är allting bra. När inga ungar längre finns är allting slut. Vad är det då för mening om man står ut? Visst har det blivit kaos i tidens lopp. Men så länge det finns ungar så finns det hopp.
starka och fina som bara unga kan. Själv är jag bakom lås och bom på mitt hotell. En kväll bakom barrikaden, en vanlig kväll. Här hos, vad heter du? Åke Landin. Ja, och? Viola Gustafsson. Från Eskilstuna. Ja, du har guldklocka. Är det efter lång och trogen tjänst eller? Nej, det är det inte. Nej. Nej, jag har aldrig varit så länge på något ställe. Hur länge har du varit som längst på ett ställe? Ja, 15 år. Ja. Vad gör ni nu för tiden när ni är pensionärer? Solar, seglar. Alltså, ja. På Mälaren? Ja. Vad är det för båt? Ja, det är en catch vi har. Hembygge? Ja. Alltså, har du byggt den själv? Ja. Jag har haft den i 20 år. Oj då. Och du kan det här med slör? Och... Ja då. Ja. Det går bra. Vilket föredrar du? Är det medvind eller motvind? Är det på kryss? Nej, det är skönt att åka med också. Det blåser inte så hårt på ändå. Bor ni i båten också? Ja, delvis, ja. Och du trivs där? Ja, mycket. Det är trångt? Nej, inte trångt. Nej. För en dag måste det vara det. Och laga mat och så. Nej, det går bra. Det går bra. Ja, det går fint. Ja, kul. Den är ganska stor. Den är, hur lång är den? 10 meter. Jaha, ja men då har ni gått om. Ja, visst. Och vattnet i Mälaren räcker? Ja, det gör det. Ja, ja, det är djupt i Mälaren. Favoritplats i Mälaren? Sundbyholm. Sundbyholm, mm-hmm. Där vi har båten. Jag trodde ni skulle säga Gripsholm åtminstone. Nej. Sundbyholm är fint i Mälaren. Ja. Och Branurhjelm i Eskilstuna, han mår? Han mår säkert åsikterna. Fint, ja, ja. Han har fina åsikter. Mm, han har ju det. Han går barfota så här års. Ja, det gör han säkert. Ja, alltid. Jo då, nu har vi talat om Eskilstuna. Ja. Och vara här och känna på sommarkvällen i TV. Är det vad det du hade väntat dig? Skulle det vara så här, ja, trodde du? Ja, det trodde jag. Det trodde du? Ja. Och du? Ja. Är det något du är förvånad över? Nej, jag tycker det är trevligt. Det är bara så här. Ja. Det är precis som i TV. Ja, det är som i TV. Så nästa vecka ser ni programmet hemma. Ja, vi kanske åker hit en gång. Igen? Det vet man. Ja, det är inte så långt. Det är inte så långt. Nej. Tack ska ni ha och ses vi inte igen så var försiktiga med solen och trevlig sommar. Ja, tack. Och förlig vind ska ni väl ha förstås. Ja, det ska vi ha. Brukar ni grilla? Inte så mycket. Uh-huh. Lite ibland. Ja. Här ska ni få ett tips för jag tror Ragnar håller på där borta med något helt nytt. En innovation från Gnosjö. Ja, jag tänkte vi skulle göra ett litet experiment ikväll. Jag har fått en sån här från en händig uppfinningsrik smålänning. En liten pryl. Den är bra, säger han. Jag ska testa det här. Den är fylld. Jag har hällt i grillkol som ni ser i den här. Och sen har jag stoppat i vanligt tidningspapper under. Och det här är fiffigt nämligen därför att man behöver inte någon tändvätska, sägs det. Vi ska testa hur det är med det här. För att tändvätska, det kan ju ibland hända olyckor och sånt. Och så klart behöver man det inte så är det väl bra det också. Jag tänder på pappret här i botten så får vi se. Så är det meningen alltså att det här ska brinna ett tag och sen så när glödkolen har kommit igång och den här glödbädden blir så där grå och fin och jämn, då drar man ut spaken här nämligen på baksidan och då åker alla grillkolen ner här på grillgallret och sen är det bara att köra igång, sägs det. Vi ska se om det fungerar. Ni ser ju att det börjar ryka här nu. Det är klart att det gör när det är ett tidningspapper som är inne i den här grejen. Och jag tror att det är ett ganska smart sätt. För att det är ju ganska besvärligt när man står där med sin grill och får fyr på det här och får jämn grill. Alldeles för många människor när de grillar börjar grilla för tidigt innan kolen har den här jämna bädden. Men det här ska ta 20 minuter, det med sägs det. Och vi ska vänta och titta i slutet på programmet hur det går med vår lilla anrättning här. Jag tror att det ser bra ut hit. Och sen ska det då, vinden som vi inte har ikväll, den ska då fläkta igenom hela systemet. Och då går det naturligtvis lite fortare. Ja, kul. Vi ska se hur det går med vår lilla grillbädd
här om en stund. Jag tror att vi gör så att herr Oliva och fröken fru numera Jagedal ska sjunga en liten duett om hur stark man kan vara när man är tillsammans. Mm, vad det luktar gott här. Life is on the run. The sun is setting much too fast. Yesterday I was young. Today I feel I need a rest. But in my heart I'm happy like a child. Our friends, they fill us with pride. Together we are very strong. And we can sing any song. No matter what kind of music, we can fix it all. Together like full fart i Norrköping ikväll. Nu kastar vi oss över nästa ämne. Det är nämligen en musikgissningstävling. Två stycken deltagare i denna tävling som heter Margareta Svensson ifrån Norrköping. Du, hur är det att bo i Norrköping? Ja, det är bra. Varför? Ja, det finns lite allt möjligt här. Nöjen och bad och lite allt möjligt. Ja. Där ser ni. Var bor du och vad heter du? Jag heter Sylvia Östlund och bor i Polsboda. Säg vad som är vackrast i Polsboda. Ja, det vet jag inte. Det ligger utanför Örebro någonstans. Ja, det gör det. Är ni bra på blommor? Sådär. Ja, sådär. Det här är nämligen en sån där herbarietävling, ni vet. Det gäller att veta blommor, svenska blommor. Och nu så ställer jag frågan, vad är det för blomma som förekommer i den här melodin som Fredagsbandet spelar? När ni kan det så hojtar ni det fortaste ni kan. Violer. Jag tror att Margareta var en sekund före på violer.
Vad är det för violer? Violer till... Mor. Till mor var jag. Ja visst. Här kommer andra blommor. Vilka då? Ja, du Margareta var först här också. Du kommer en sekund före det. Blåsippan var det som var ute och gick där. Ja, då kommer nästa. Det tog ett lite längre tag, men du sa... Ja, sirener. Ja, de, vilken färg? Vita. Vita sirener som blommar om våren. Mm. Ja, 3-0 står det nu. Ja. Oj, ta nästa nu då. Ros. Min älskling, du är som en ros. Ja, det satt det. 3-1 står det. Okej, vad är det här för en blomma? Vem var först nu då? Ja, det var väl hon igen. Det var väl hon. Ja, vad sa du då? Rosor. Ja, vilken typ av rosor? Ja, det var de här strö lite rosor. Det var, jag tror att du var inne på det. Ja. Mm. 4-1 säger vi att det är. Och så kommer en blomma till. Vilken kan det vara då? Rödaste ros, va? Nej. Roslagens vackraste ros. Ja, ja. 4-2 är ställningen när vi går på nästa blomma. Rosgarden, det var värst vad mycket rosor det var. Vi säger ros nästa gång. Vad har vi för en blomma? I min hand. Där tror jag du var först. Ja, det var jag. 5-3. Prästkragen i din hand. Visst. En blomma till. Näckros. Näckros var sagt. Långt bort där näckrosen blommar. Jag har fått det till 6-3 nu. Mm. Sista blomman, mina vänner. Vilka är denna här? Tulpaner från Amsterdam. Du ska få mig. Tulpaner från Amsterdam. Gula röda. Förklara det som inga ord får fram. Med tulpaner från Amsterdam. Okej, Margareta, du får första priset. Det är nämligen en sån här liten apparat som man brygger kaffe i. Och du får kaffemuggar. Oh, och så får ni efter, du får sångpriset. Du ska få en, ett landstigningskort på Svinsta skär. Det ska du också få. Ni ska få åka dit. Ni behöver icke övernatta, jag lovar. Utan ni får åka dit och dricka kaffe och mysa och dansa och sjunga Amsterdam. Jaha, idag så var det så här mitt på dagen att det var lång kö framför mikrofonerna här när det var dags för svängtoppen. Då kom barna idag eftersom det var skolavslutning. Och fint klädda var de och tjusiga var de och framförallt var de många. Och så sjöng de ju så vackert. Lyssna får ni höra. Grodor som hoppar i bäck och damm. Yeah.
Gunnar Josefsson är en av sex lärare som arbetar med elever i Norrköpings musikklasser. Det här är Hagaskolans kör som står bakom oss. Låt mig först fråga, när du hör Svängtoppen här, visst är det väl ett sjungande folk, det svenska? Vi sa det igår och jag kan fråga dig då som aktiv musiklärare. Ja, det jag tror det, men det kanske går att göra ännu mer sjungande. Mm. Du menar att kvaliteten är högst skiftande? Ja, det kan man väl säga. Hur är det att jobba med barn? Ja, det är fantastiskt. Och höra barn sjunga. Jag hörde en kvinna sa i publiken här förut att det är skönt för själen, och det tror jag. Mm. Så här på examenstagen, har du fällt en tår idag? Nej, jag har inte hunnit. Det har du inte. Nej. Jag vet att många är ju där. Igår var det studenten. Och så idag har det varit då små och större barn som har gått ut. Och då sitter mor och far och morfar och mormor och farfar och farmor, och så fäller de tårar. Va? Mm. Det är inte så konstigt. Nej, det är inte så konstigt. Det är ljuv musik, ljuv sång. Ja, och så den här speciella kören, vad säger jag? Ja, du menar körsången eller kören? Ja, det här, kören. Det här helstäm. Sex, ja, de har sjungit väldigt bra tycker jag. Jag har haft dem i 3 år och nu så är de så bra som jag tycker man kan begära. Vi är blommor. Georg Riedel har skrivit stycket. Ja, han skriver musiken. Och Barbro Lindgren har skrivit texten. Varsågoda. Tack. Grillbädd så ser vi att det har blivit fart i grillkålen som jag pratade om förut. Nu är poängen att man tar bort gallret och därefter så faller glöden så fint ner och så kan man börja grilla och inte behöver man någon tändvätska. Då kan man ta bort den där och det går lätt att göra det.
Ja, Bengt, är det här en grej som man kan använda, tror du, och ja, som du tycker att du kan ha glädje av? Jo, att slippa oset är en välsignelse. Och nu när solen sänker sig över Östgötaslätten här borta så har vi ju den här att värma oss på. Ja. Och nu är det slut för ikväll. På måndag, tisdag är vi tillbaka. Tisdag är vi tillbaka. Ja, förresten. Och har ni vägarna förbi Norrköping, varför inte titta in imorgon? Vi har öppet i trädgården och tar emot er och det blir kaffe och sånt där. Men det syns inte i tv. Nej. Men på tisdag syns vi i tv. Då kommer Leif Kronlunds orkester hit. Och Ann-Louise Hansson bland andra. Då är ni så välkomna och vi börjar klockan 21. Imorgon, det är på tisdag kväll. Nu är det snart helg, men ni, nu kommer Eddie och Liv att sluta den här kvällen. Och det gör han med en, vad ska vi säga, en spaghetti-pudding av makaroner och allt vad den italienska sångkonsten kan ge oss. Örhängen. Tack för ikväll. Hej då. Du sei per me la più bella del mondo, è un amore profondo, mi lega a te. Angelo, tu sei per me una cara bambina, primavera. Amore, scusami, stesso sbagliando, amore, scusami, ma ho capito che lasciandoti io soffrirò. Amore, baciami, arrivederci, amore, baciami. Penserai, ricordati che amo te. Picco piccolissima serenata, mira mira pasta o mindre corva, o barrenta piazza, barrenta caffè, mira mira lasagna o mindre Jansons frestel sei. Io mi farò prestare un millino da Angelo e poi glielo ridò. Quando vado ad Amalfi lo potrò portare nel pantalone quando questa sera ti rivedrò. Ciao ciao bambina, ok! Un bacio ancora e poi per sempre, ok! Ti perderò come una fiaba. Oh! Clappai della mamma! L'amore passa, ha! C'era una volta, oh! Poi non c'è più. Cos'è che trema sul tuo visino? È pioggia o pianto? Dimmi cos'è. Vorrei trovare parole nuove, ma piove, piove sul nostro amore. Come me volare, aliopa, oh, ok, cantare, oh, oh, oh. Norrköping, Herøy, det blå. Dimmi quando tu verrai, dimmi quando, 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 l'anno, il giorno, l'ora in cui, forse tu mi bacerai. Ogni istante attenderò, fino a quando, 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 l'improvviso vedrò. Devi dirlo perché
rack.